Hallå, tjen. Och nu måste vi sänka lite. Oj, jävlar. Sopp. Tjej på samma igen. Vi är på samma ställe igen. Jag pratar inne. Han kommer dö. Jag vill inte dö. Nej. Åh jävlar, ni har ju ingenting. Så. Det är ganska spännande. Det är bra. Plus man det. Kolla det är små. Små som står där. Jag kan inte in i sin touch så mycket coola för en stor ruta där. Åh jävlar, jag ska lämna lite saker. Och det ser lite random ut då. Och så upp. Och nu det går inte att lägga sig här nu. Det börjar bli lätt. Det är ju redan något, ser man ju. Och men fan. Måste respons och så. Prövar trycka på efter det då. Nu går det att lägga sig. Nu går det att lägga sig. Nej. Nu ska det faktiskt lägga sig. Han är världens största bugg. Nej. Man ser egentligen annat. Haha. Nu är det bugget slutat. Det ska ofta bugga. Det ska gå att lägga till nu. Vilken bugg. Hatar buggar. Aha. Brukar gå funkar när man har så. Det är väl natt nu. Ja, där. Men där har kommit där. Så nu är det verkligen natt så. Skjut ut fel. Nu ska jag gå och lägga sig och bli arg. Men vad fan, Anetta! Jag lät om till på någon se. Lär det dock ut. Jag ser skärmen där uppe själv. Hur skulle kunna inte annars också? Och ja. Helt enkelt hur ska rätta gå? Ja, jag ser att det är lite mörkt ut där nu. Jag vågar inte gå ut. Såg ett buggarna lite. Vänta. Ska det vara? Det har varit så jävla sepigt med allting i typ.